Konst är uttryck. Konst är inspiration. Konst är vad du gör det till. Stockholmsskolan är en plats för unga där man kan lära sig om konst, skapa konst. Stockholmsskolan är en konstskola för de som inte har någon konstutbildning. Stockholmsskolan är någonstans där man kan uttrycka sig och få perspektiv på saker. Det finns liksom en stereotypisk bild av att konst är hipstermänniskor som pratar om Vincent van Gogh, och jag tror inte på den bilden. Jag tycker om Stockholmsskolan väldigt mycket för att det är så här typ en mysig atmosfär. Du behöver liksom inte prestera, så att det är inte en skola på så sätt att du får betyg eller något. Utan det är bara nice människor och du får lära dig massa grejer. Ja, jag skulle rekommendera Stockholmsskolan. Man behöver inte ha värsta idén om vad konst är, utan bara ha en liten glöd. Jag skulle rekommendera Stockholmsskolan till andra ungdomar, absolut. Det är en plats att vara sig själv.